squad 10, shotgun standard. Stage 3, 300 meter, det ser inte ut att vara 300, det är typ 20 meter. Shotgun stage, det är Blacksmith Shotgun Open 2014. Det är 8 tavlor. Det kommer att gå skitbra. Jag tror han kommer att skjuta skitbra. Så att, han kommer nog sitta nu i Adobe Dreamviewer och bara... nej, Adobe Premiere Pro heter det. Och klippa bort den jävla massa. Hade inte jag bytt choke bara, då hade den varit kört. Då hade jag kanske träffat den andra tavlan. Are you... Stand by! Finished. Unload. It's clear. Camera down. Open action.